skyddsjakt. Vi får se vad det kan bli idag då. Nysådd. Jag har sått en hel del här. Grisarna är ute och rotar. Försöka skjuta oss en gris eller så, om vi kan lyckas med den. Vi är 3 stycken idag som är ute. Så chansen är stor att vi åtminstone kommer se några. Förresten så har jag redan sett var stycken är när jag åkte förbi ett fält här. Kan de försöka skicka in en bild på det här. Jag fick bara med den med mobilen lite grann. Solen på väg ner. Ska börja smyga runt här snart lite. Än så länge inte tagit något riktigt pass utan kvar vid bilen. Får se om vi kan få något på kameran i kikaren.
Stanna igen. Ja, men de är inte, de förstår inte vad som händer. Hopp, det är bara filma lite. Så vi kan få. Kan du lyfta på den lite? Är den galt eller? Jo, oh, den galt. Mm, kul, den går bra. Ja, jättebra. Den sitter ju som man ska. Så stod det bit ändå. Jag var så att säga färdigbökat hade. Ja, färdigbökat tur då. Kan det gå? Ja. Jag kan det. Med fingris. Verkligen.